praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Prisa Herren. Prisa Jesus Christus. Prisa Alpha and Omega. Prince of the Peace. Prince of Fred. Jesus, det enda som gir oss fred i dag, vi her i Göteborg for å prata om konungers konung, Jesus Kristus, den som skapade alt, alt som har blivit skapat genom Jesus Kristus. Det en halleluja i himmelen, Guds rike, det eget atmosfär. Jesus Kristus som bor i våras hjärta. Jesus Kristus som är i Gud Faders högra sida. Han har blivit korsfäst. Och efter tredje dagen efter korsfäst, han har blivit rest från döden för att alla har ett hopp till evigt liv. Ett hopp till evigt liv. Halleluja. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. That is a healer, a helande, och befrielse, och kärlek i evigt tid. Det är bara Jesus Kristus som har, och har bjudit i hans kors till Guds rike alla människor. Gud kallar dig och bjuder dig för att du kom out of your sin. För att det synden faktiskt separerar oss människor från Guds kärlek, Guds nåd. Men för att Gud så mycket älskade världen, och han skickade hans enfödde son Jesus Kristus för att rädda oss från synder. För att rädda oss från mörkerheter. För att rädda oss från fängelse, för att rädda oss från bonden. Jesus Kristus, det är ljus fortfarande i den här världen. Jesus, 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 vi ropar efter dig att du blir helad. Jesus, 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 vi ropar efter dig att du blir frälst i Guds ljuset. Halleluja, praise the name of Jesus Christ. Med Jesus Kristus födelse förhållet sig så, hans mor Maria hade blivit trolovad med Josef. Men innan de hade börjat leva tillsammans visade det sig att hon var havande genom heliga ande. Hennes man Josef, som var träffad rättfärdig och inte ville dra vanära över henne, tänkte då skilja sig från henne i tysthet. Men när han hade beslutat sig för det, uppenbarade sig Herrens ängel för honom i en dröm och sade: Josef, Davids son, var inte rädd för att föra hem Maria som hustru, till barnet i henne har blivit till genom heliga ande. Har blivit till genom helige ande. Davids son, Jesus Kristus, har blivit född genom jungfru Maria med helige ande. Ett Guds mirakel. Jesus Kristus, det är en mirakel för alla människor. Han har blivit född genom helige ande. Det är verkligen ett gospel, ett good news, goda nyheter som skaffar kärlek, skaffar ljus, skaffar tryggheter för alla människor som vill bo i Guds rike, i Guds rike. Halleluja. Hon ska föda en son och du ska ge honom namnet Jesus. Det han ska frälsa sitt folk från deras synder. Allt detta skedde för att det som Herre hade satt genom profeten skulle uppfyllas. Jungfrun skulle bli havande och föda
انسان انسان و من سکال گی هنم نامنت ایمانویل ایمانویل God is with us God is with us به بتید گود می اوس نر یوسف وقت و یورده هن سم هرنس انگل هده بفال و فورده هم سین ترولو واده Han rådde henne inte, för hon hade fått en son och han gav honom namnet Jesus Kristus. Jesus Kristus. Han älskar dig och han har en plan för dig. Bible says, if you turn from the sin and let your heart to be renewed and revived by the Jesus Christ of the Nazareth. Bible says, the one who believe in heart, truly, genuinely, and leave the sin and believe by the mouth that the Christ died on the cross and shed his blood and raised from the dead. He will be born again. He will be registered in the book of the Lamb of God. He will be a new person. Bible says the old man passed away. Du vet det, i gamla mannen det finns synder. I gamla mannen det finns fängelse och mörkerheten. I gamla mannen det finns massor av problem. Men när Jesus kommer till ditt hjärta, så hjärtan har blivit nytt, hjärtan har blivit på fot nytt, du har blivit en människa, en nytt människa i Guds rike. Så idag Gud kallar dig, kära vänner, kära göteborgare, för att han älskar dig, för att du blir fot igen i Jesus Kristus namn. Så idag det är en dag av frälsning. Jesus sa det, idag det är en dag av frälsning. Lämna droger, lämna alkohol, lämna sexuell immoral och tro på Jesus Kristus och ha Jesus härligheten och rättfärdigheten i dig, för han älskar dig. Idag min vän står med mig och han delar papper om Jesus Kristus, om tron, om kärlek, om hopp. I den här tiden som det finns mycket med mörkerheten. Så idag Gud kallar dig. Det är inte våras gospel. Det är inte våras budskap. Det är Guds budskap. Jesus Kristus sa det. Gå till hela världen och prata om mig. Prata om Jesus. Prata om korsfästelse av Jesus Kristus. Och hans befrielse. Och hans, när han reste sig från det döden. Då hela världen. Gud kallade genom honom, genom hans korsfästelse och när han reste sig från döden, då han kallade hela världen för att ha ett nytt liv, en ny skapelse. Yes, Jesus älskar dig.